Och när Kina ska få fart på sitt skogsbruk tar man hjälp av Sverige. Idag var ledningen för Kinas statliga skogsadministration på plats i skogarna utanför Umeå för att ta lärdom av det klassiska svenska familjeskogsbruket. Kina har under lång tid haft svårt att få det kollektiva skogsbruket att fungera, vilket lett till virkesbrist, översvämningar och jorderosion. Så nu prövar man att arrendera ut skogsmark på 70-årskontrakt till skogsbönder. Because in the past we cut a lot, so now the most of the wood of the forest in the ground is the young age. So far we cannot cut too much. We import a lot from outside, including Sweden.